Hej! Idag tänkte jag berätta om en ganska märklig grej som jag upplevde för ett litet tag sedan. Det här kanske kommer bli en lång video, jag vet inte, jag har inte klippt den än. Men bear with me, för att jag vill berätta om detta för er och jag tror att ni kommer tycka om den här historien, för att den är lite konstig. Det finns liksom en bakgrundshistoria som ni måste vara medvetna om först innan jag berättar det som jag har upplevt. Det är nämligen så att det finns en historia, eller en sägen, eller vad man nu ska kalla det, om ett fenomen på Gotland som kallas för Marteboljuset. Jag tänker dra det här väldigt kort, men det finns länkar i beskrivningen om ni vill läsa mer eller lyssna mer om detta. Vad jag har förstått så är Marteboljuset ett väldigt välkänt fenomen på Gotland. Många har hört talas om det, många har liksom hört det under hela sin uppväxt. Men det är ganska få som har sett det, och så vitt jag har förstått så är det liksom att det är en kompis som har sett det, eller en förälders granne liksom. Det är ingenting som många har sett, men det är så pass många att det har fått ett namn och att folk vet vad Marteboljuset är. Martebo är då en plats på Gotland, liksom mitt ute i ingenstans. Och Marteboljuset är ett ljus som många människor har sett på just den här platsen på Gotland. Folk beskriver det som ett klot av ljus som typ svävar i luften. Det syns på natten när det är becksvart, och många beskriver det som att det kommer mot dem. Det svävar liksom kanske 1,5 meter upp i luften och är klar vitgult liksom, lyser som eld typ. Och det finns så många olika varianter av hur det här ljuset ser ut beroende på vem som berättar det. Men det som jag uppfattar som återkommande är att det börjar som ett rött sken när det dyker upp, och sen blir det så här intensivt gulvitt liksom, som ett klot som bara lyser, och sen när det försvinner igen så kan det gå ut i rött igen. Men det är bara vad jag har förstått. Alltså jag lovar att finns det gotlänningar som kollar på detta så har ni säkert en annan historia. Som sagt, det är liksom en sägen. Och jag var på Gotland innan nyår. Jag var i Martebo och jag såg någonting som skiljer sig ganska mycket från de här historierna som jag har hört om Marteboljuset. Men om det inte var Marteboljuset jag såg, då vet jag faktiskt inte vad det kan ha varit. Och den historien tänkte jag att ni skulle få höra idag. Och jag vill bara säga att så här, efter den här upplevelsen så gick jag hem och skrev ner allting. För att jag insåg att jag kommer ha det färskt i hjärnan i typ ett dygn. Och sen så för varje gång jag berättar det så kommer det bli en annorlunda historia. Så att jag har skrivit ner alla detaljer som jag är helt 100% säker på. Jag var alltså på Gotland med en som heter Kalle, som är född och uppvuxen på Gotland. Det var den 29 december. Det är kväll, vi är hemma hos Kalle. Och så frågar Kalle om jag vill hitta på någonting. Och så börjar vi prata om vad vi kan göra. Och då säger jag att men kan vi inte åka ut och försöka se Marteboljuset? Och det blir liksom en kul grej, för att Kalle känner ingen som har sett det, men han är ändå uppvuxen med den här historien. Han har aldrig försökt åka ut och se det. Så att vi bara, okej, det tar en halvtimme att köra dit. Så vi hoppar in i bilen och börjar köra. När vi är framme är klockan strax innan 10 på kvällen. Det är kolsvart. Alltså det är mörkt som döden. Det här är Gotlands landsbygd. Det finns liksom inte ens väglampor. Och då finns det liksom en plats. Om man googlar detta så finns det en plats man ska åka till där väldigt, väldigt många har sett det här ljuset. Så vi åker längs en landsväg, och då vill den att vi ska svänga av på en liten stig i att ta i, men det är en liksom skogsväg mer eller mindre. Så först gå igenom skog, och sen så kommer det lite åkrar längre fram. För att komma till den här platsen ska vi då åka in till vårt höger och sen fortsätta rakt fram, och där framme ska vi stanna. Men när vi kommer in på den här landsvägen och det är becksvart, skog på ena sidan och någon liten jävla lada på andra sidan, och jag är svinmörkrädd, och då vet man dessutom att nu ska vi åka in här för att se någonting som inte går att förklara. Jag var fan så här nära på att bajsa i brallan. Vi kör ju in på den här lilla skogsvägen. Och när vi då inser att så här, vi ska svänga höger för att komma in på den riktiga vägen, som dessutom är ännu mer bara stig, det blir bara mindre och mindre. Och jag sitter där med panik och bara föreställer mig att det kommer kliva ut en clown framför bilen här som helst. Jag är så jävla rädd. Så vi bestämmer oss för att inte svänga in på den här Martebolljusstigen, utan vi fortsätter på den här lilla vägen. För vi inser att om vi fortsätter på den, då kommer vi komma ut till landsvägen igen. Så vi krypkör liksom fram på den här vägen. Det är becksvart. Långt bort i fjärran ser man ljuset från en liten lada, och samma åt det hållet, och det är liksom, det är stjärnklart. Det är inte ett moln på himlen, men det är så jäkla mörkt. Det vi ser framför oss är
mörker och sen typ 10 meter dit lampans ljus når. Och vi har slått på halvljus för att kunna se om det dyker upp något ljus framför oss, och då vill vi ju ha så mörkt som möjligt såklart. Så vi kör fram längs den här vägen och så kommer vi runt tillbaka till landsvägen. Jag är lättad, Kalle är lite besviken och så står vi still där och så säger Kalle, men ska vi ta ett varv till? Och jag bara, fan. Okej, ett varv till. Så vi följer landsvägen tills vi kommer runt igen från början. Åker in på stigen. Först är det skog och en lada bredvid oss. Sen när vi kommer ut från skogen så är det åker på varsin sida. Då vet vi ju att vägen går rakt fram och sen någon gång kommer den svänga vänster liksom och runt så att man kommer runt igen. Men vi kommer ut där det är 2 åkrar och då går återigen stigen in som är Martebostigen. Och Kalle säger, är du helt säker på att du inte vill åka in? Han är lite sugen. Och jag säger nej, fan jag vill inte åka in, jag är för rädd. Jag inser ju också på samma gång att kör vi in på den här lilla stigen och någonting skulle dyka upp, då kommer jag få panik, jag kommer börja skrika och stackars Kalle kommer behöva backa bilen ut för att det går liksom inte att vända för att det är en så smal stig. Så att jag bara nej, vi ska inte ens försöka åka in dit. Så vi sitter där i bilen står still liksom, Kalle bara så ja fan okej då. Men vad är det där borta? Då är det som ett... Det ser ut som baklyktan på en bil, ett rött ljus liksom, som kommer i säkert så här 40-50 kilometer i timmen. Alltså det ser ut som att den kommer från vägen som är framför oss. Supersvårt att avgöra avstånd för att det är becksvart och det enda vi ser är det här ljuset som bara kommer. Men det kanske är 100 meter från oss, 200, jag har ingen aning. Och jag säger att, men det är ju en bil, vi får mötande. Nu kommer det en bil i jättehög hastighet på den här lilla vägen. Och Kalle säger, men är det verkligen en bil? Och jag bara, ja men du ser ju, det är ju ett rött ljus liksom. Det ser ut som lyktan på en bil. Och Kalle bara, men det är ju inga framlyktor. Och jag bara, jo men du ser ju hur den lyser upp vägen. Marken är ju ljus. Så att jag kollar i backspegeln för att vi inte ska ha någonting bakom oss. Så att vi ska kunna börja backa så att vi kan släppa förbi den här bilen. Men det är bara becksvart. Så att jag säger till Kalle att det är ingen bakom oss, börja backa liksom. Och han säger att nej men det är dumt att backa ut här. Jag kör fram istället så kan vi se om jag kan köra ut på åkern. Så vi börjar köra framåt och det här ljuset fortsätter liksom, det är så här helt stabilt. Så jämn rörelse, jämn fart. Ett rött ljus, klart som en baklykta. Klar rött. Alltså som om en bil skulle typ backa in på den här vägen. Det är så svårt att förklara. Vi kör framåt, vi kör mot det här ljuset. Vi kommer närmare och närmare. Och jag bara sitter och väntar på att den här bilen, som jag tror att det är, ska börja så här svänga in. För att vi vet ju att vägen svänger så här. Och jag bara väntar på att den ska komma mot oss och att jag ska se de här 2 framlyktorna. Men det händer inte. Och plötsligt så är det här röda skenet bara rakt framför oss. Och fortsätter liksom in på vår högra sida. När det är rakt framför oss så bara märker jag hur jag skriker, det är ingen bil. Och då ställer sig Kalle på gasen. Och när vi kommer fram till där ljuset måste ha liksom på något sätt gått över vägen, så inser vi att vi har åker på båda sidor om oss. Vi vet ju att vägen svänger åt vänster, men den svänger mycket längre fram än vad ljuset var när det passerade vägen. Och dessutom svänger det inte så kraftigt att vi ska kunna ha sett det, för att dessutom kör vi in i skogen igen när vi har passerat den här åkern. Så att det här ljuset har alltså färdats över åkern till vänster om oss, över vägen och vidare in på nästa åker till höger om oss. Så att vi kommer till slut upp jämsides när ljuset är rakt på min högra sida. Där har vi delade meningar. Jag får känslan av att det fortsätter åt det hållet. Kalle har känslan av att ljuset stannar och står still. Men det är supersvårt att avgöra för att vi är verkligen rakt vänster om det. Vi har ljuset rakt höger om oss. Och Kalle stannar bilen och säger, vi väntar och ser vart det tar vägen. Men jag är bara så adrenalinpumpad och så typ skrämd för att jag förstår inte vad detta är för ljus. Det är bara ett rött klot liksom. Så att jag bara, nej, kör hem. Och medan Kalle kör vidare in i skogen liksom, så vänder jag mig om och jag ser det här röda ljuset så här flimra mellan träden. Och vi kör hem och vi pratar hela vägen hem om vad det här ljuset kan ha varit. Och vi kan så tydligt bara utesluta att det var ett fordon. Om det var ett fordon så har det haft en lykta som är röd och den har gått helt jämnt över en liksom uppgrävd åker för att sen fortsätta över en väg och sen fortsätta in på nästa åker utan att ändra tempo, utan att ändra höjd över marken. Helt jämnt. Helt jävla jämnt. Jag kan inte betona det nog. Allting hände så snabbt. Vi såg det här ljuset i kanske totalt 30 sekunder. Det var alltså becksvart. Vi hade ingenting bakom oss, ingenting framför oss. Och vi var helt ensamma. Och det här är så jäkla konstigt.
Jag har så svårt själv att tro på vad det är jag har sett. Jag är så glad att vi var 2 personer som såg det och jag är så glad att vi båda har samma historia. Som sagt, jag har länkar i beskrivningen om ni vill veta mer om Marteboljuset. Om det skulle vara någon som tittar på detta som själv har sett det här ljuset, alltså på riktigt har sett, kan inte ni berätta vad det var ni såg? För det som vi såg, det stämmer ju inte överens med de berättelser som finns. Jag vet inte vad det är vi har sett. Någon form av naturfenomen antagligen, men som folk inte kan förklara. Det finns ingen förklaring bakom och det är så himla knäppt. Ja, det var väl allting jag hade för denna veckan. Tack så mycket för att ni har kollat. Jag hoppas att ni tyckte om min lilla, vad man nu ska kalla det, spökhistoria. Jag har ingen aning. Ni får ta det vackert och så ses vi precis som vanligt nästa vecka. Hej då!